Tjena, det är Alexi här. Nu håller jag på att lära mig lite ny... lära nu tyska har jag funderat på. Jag vill lära mig och hej säger man på tyska. Hallå. Och jag är skidåkare. Ich bin Skifahrer. Det jag är skidåkare. Jag vet inte hur jag uttalar det, men det är jävligt svårt. Men och här, hur mår du? Vi gott is there. Det är jävligt svårt att uttala det. Jag vet inte hur man ska. Hur gammal är du? Vi allt visste. Och det är hur gammal du är. Hur gammal är du? Och vad gör du? Vad miste? Det är vad gör du? Och vinner är gevint. Ja. Så jag kanske kommer lära mig nya språk. Jag håller på att träna själv. Nu börjar det. Det är första dagen jag har försökt lära mig tyska. Och tyska är inte så jävla enkelt. Jag kan engelska, jag kan finska, jag kan svenska. Och nu håller jag på att lära mig nya språk. Jag behöver lära mig tyska. Och sen har jag funderat på att när efter jag har lärt mig tyska så jag lär mig franska. Och sen efter det så vill jag lära mig spanska. Och sen efter det så vill jag lära mig italienska och några andra språk. Jag vill lära mig ganska många olika språk. Jag ska kanske inte följt ut dem. Men jag vill lära mig fraser. Några så här olika typer av texter. Och jag kan säga typ några saker. Och, som är enklare grejer. Inte så här som jag flytande. Som i svenska eller finska. Men att man kan ord och sådär. Och man kan uttala det. Så att det är faktiskt jävligt intressant och lära sig nya språk. Man är ganska less på svenska och finska och engelska. Man vill lära sig lite nya språk. Och när man är ung så lär man sig bättre. Så man ska passa på om man är ung lära sig nya språk. Och sen att hålla igång med det också. För slutar jag med finska då lär jag mig, då tappar jag finskan och det är viktigt att hålla igång det. Och jag måste ibland till och med prata med mig själv finska så här för att jag glömmer bort det till slut om jag inte håller igång med finska nu. Du vet, det är många som jag känner här i Sverige som inte ens kan finska och så det är ju det är bara bra att jag håller igång den och jag får inte glömma bort att prata. Ibland pratar jag för mig själv finska för att och använda och skriva texter och olika saker, fraser för att hålla igång. Det är som en träning. Slutar du träna så blir du inte bättre än någon mer. Och det är samma sak i språk. Alla kan lära sig men det kräver att anstränga sig och lägga ner tid, massor, för att lära sig. Så att om ni vill lära er nya saker och språk så att det går att lära sig utan att gå någon speciell liksom skola för att lära sig språk. Man kan lära språk själv genom dator mycket. Och man behöver liksom inte extrem hjälp för att lära sig. Det kan man lära sig utav själv och anstränga sig och säga några fraser och lära sig att utveckla orden hela tiden och bli bättre. Så att håll igång med allting. Allt är färskvara. Så att det går alltid för att lära dig. Att man blir aldrig fullärd. Men du kan lära dig nya saker oavsett om du är gammal eller ung. Så fortsätt utveckla och ha det så bra.